Kimmo Erkkilä är trollkonstnär som inte kan låta bli att göra trollkonster. Vart han än går ser han saker han vill trolla bort. Kimmo började trolla redan när han var 5 år gammal och idag är trollkonster det bästa han vet. Om du vill lära dig den här trollkonsten som du just såg, så behöver du en slant och en trollstav. Så vi gömmer den i handen och så knackar vi 3 gånger med trollstaven på fingrarna. 1, 2 och på 3:e gången lämnar vi trollstaven bakom öra och kommer ner med en tom hand. 3. Då kan vi öppna handen och se att slanten är kvar, men trollstaven har försvunnit. Då tittar vi uppåt mot öra och kan visa att trollstaven har faktiskt hamnat hit. Och under tiden så för din hand med slanten pengen i fickan och det gömmer vi med att stå åt det här hållet. Och när vi kommer tillbaka så har vi handen tom och tar trollstaven och knackar igen 3 gånger på en färdigt tom hand. 1, 2, 3 och kan visa pengen försvunnen. Fast den egentligen är där i min ficka. Men från handen försvunnen.